Varmt välkommen att vara med oss här i Rissnekyrkan i en stund av andakt. En avskild stund i friheten i Kristus. Då vi får sträcka oss uppåt, inåt och utåt och så ta emot för att sen kunna ge vidare i våra liv. Vi ber. Gud, med hela din skapelse ropar vi efter den frihet som Kristus lovat. Tack för att du låter stumma tala, rätar krökta ryggar, ger oss hälsa och kraft. Befria oss till kropp och själ genom din heliga ande, nu och alltid och i evighet. Amen. Och nu sjunger vi tillsammans Guds kärlek är som stranden och som gräset. 289. Jag läser ur Markus evangelium kapitel 2, vers 23-28. En sabbat tog Jesus vägen genom sädesfälten och lärjungarna började rycka av ax medan de gick.
Då sa fariseerna till honom: "Varför gör de sånt på sabbaten som inte är tillåtet?" Han svarade: "Har ni aldrig läst vad David gjorde när han och hans män blev hungriga och inte hade något att äta? Han gick in i Guds hus, det var när Eviatar var överste präst, åt upp skådebröden som inga andra än prästerna får äta, och gav också de som var med honom." Och Jesus sa till dem: "Sabbaten blev till för människan och inte människan för sabbaten. Alltså är människosonen herre också över sabbaten." När jag läste den här texten så fick jag upp en mycket stark minnesbild från min barndom i mitt huvud. Den bilden är från när jag var 7 år gammal och var ute och lekte med min vän Lotta. Vi bodde grannar i ett villaområde på Uppsalaslätten. Det här området omringades av åkrar. Mitt i åkrarna så fanns det små stenöar. Och där på de där stenöarna så tyckte vi om att bygga upp egna små fantasivärldar. Där var vi långt ifrån våra föräldrar och retiga grannbarn. Men för att ta sig till de här stenöarna så behövde vi ju gå eller springa genom åkern. Och nu var det ju så att vi aldrig riktigt frågade någon om man får gå genom åkrar. Och vi anade väl kanske att det inte var helt rätt att gå genom åkern, åtminstone inte när det växte veteax där. Men vi behövde gå genom åkern för att komma till vår lilla fantasivärld. Och jag tror att rätt ofta så tog vi med oss några veteax från åkern. Och med våra små händer och 2 små stenar så malde vi sedan lite mjöl som vi skulle kunna ge till barnhemsbarnen som vi i vår lek hade hand om. En dag när vi var på väg ut till en av våra fantasiplatser så hörde vi en riktigt arg röst som ropade eller skrek på oss: "Ungar, ni ska inte springa i åkern!" Och vi vände oss om och så ser vi någon som hytter med näven. En man som kommer springandes. Det var inte bara det att han hytter med näven över axeln, så hade han också ett hagelgevär när han kom. Och så rädda som vi blev och som vi sprang. Ja, som en halvcirkel sprang vi över åken för att komma hem och sen gömma oss bakom den höga häcken som omringade tomten. Efter den händelsen så sprang jag aldrig mer genom någon åker full med säd. Så bondens agerande hade definitivt effekt på just det. Men på annat också. Vad hände med min människosyn där och då? Det kan jag ju också fundera på. Det fanns alltså en människa som var så mån om sitt eget och sina regler att han kunde skrika på 2 små flickor i 7-årsåldern och hota dem med ett hagelgevär. Och det finns människor idag som är så måna om sina regler och sitt eget och sin maktposition att de är beredda att ta till vapen som ett hot för att hålla fast vid något som man är rädd att förlora. Det är riktigt, riktigt skrämmande. Och så fort vi öppnar tidningen eller ser på nyheterna så ser vi det komma emot oss. Att så är det, tyvärr. Den där händelsen då jag var 7 år så förstår ju jag att vår handling var felaktig nu. Men vi ville ju bara leka på en stenö. Och när mannen, han ville nog mest domdera. Någonting var det som frustrerade honom så enormt att han till och med tog till vapen. Och vi ville ju bara vara i det som var en helig plats för oss. En plats full av frihet och frihet ifrån det som vi tyckte var jobbigt.
Jag tänker läsa en liten text som har ett lite annat perspektiv om det här med friheten i Kristus och heliga platser. Den är skriven utav Camilla Liv. Jag läser delar utav texten. När sabbatstanken uppstod var det för att någonting i livet ändå skulle få vara heligt. Någonting skulle i människan stärka känslan av att livet inte bara var träldom och förnedring. Sabbaten uppstod i en situation där det judiska folket var slavar. Som motgift mot slaveriet och förnedringen bestämde de sig för att hålla något för heligt och att avsätta tid för relationen till Gud. Den judiska sabbatstanken handlade om att vårda drömmen om det goda. Drömmen om frihet och ett liv tätt in till Gud. Vad var det annars för mening med allt slit? Men drömmen blev mer och mer omgärdad. Sabbatsreglerna som skulle bevara hoppet och drömmen blev för andra en börda. Och därför la Jesus bort bördan för att hålla fast vid drömmen. Han och lärjungarna behövde äta, så de åt. De skördade inte på vilodagen, la inte upp ett lager. De sålde inte av skörden för att lägga undan pengar. De åt. Vad är heligt för oss idag och varför? Jag tänker ibland på Indiens heliga kor. Det vore rätt praktiskt om människor kunde äta dem om de slapp störa trafiken hela tiden. Ändå fyller de en funktion med sin helighet. De går omkring på gatorna som en påminnelse om att det finns saker som betyder något. Det helgade fungerar nästan som en existentiell flytväst. Om människan kan hålla saker heliga sjunker hon inte ner i meningslösheten. Det heliga, det ska ge oss kraft att leva. Ge oss livsmod. Vad håller du för heligt? Vilka värden i ditt liv är omistliga? Det är tankar som vi kan bära med oss i den här sommaren. Så som står
kände mig i. Tillsammans den bön som Jesus har lärt oss. Och stanna i din tanke och i ditt hjärta vid varje mening och ord som du ber. Och så får vi fyllas utav vidden utav den här bönen. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Nu sjunger vi tillsammans psalm 827, 827, se hur Guds vinden bär, och vi sjunger de tre första verserna. Myndig förklarad, allt är möjligt i
Så får vi ta emot välsignelse från Gud. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid och fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.